I Finland är vi ju väldigt kreativa vad det kommer till mat. Men hur är det med Sverige? Vad äter de till olika högtider? Jag sitter här med Jorma Häkkinen. Du bodde flera år i Sverige. Vad tycker du är signifikant för den svenska matkulturen? Men svenskarna har ingen matkultur. Det finns ingen köttpiroger, ingen mustamakkara och ingen kalakukko. Men till exempel julmaten i Finland, där är vi ju väldigt kreativa. Vi har morotslåda, vi har kålrotslåda, vi har potatislåda som vi äter med julskinkan. Vad äter de i Sverige till jul? Köttbullar. Nå, på påsken i Finland så dukar vi upp med lamm och till efterrätt så äter vi pascha eller memma. Vad äter de i Sverige till påsk? Köttbullar. På midsommar, då äter vi mycket fisk i Finland. Det kan vara rökt böckling, det kan vara gravad sik eller kallrökt lax. Vad äter man i Sverige till midsommar? Köttbullar. Det låter ju inte väldigt kreativt. Nej, svenskarna vill ha trygghet och mys. Och trygghet och mys för svensken, det är köttbullar. Jorma! Mä lähden nyt Ikeaan. Haluut sä jotain Ikeasta? Lihapullia! Sä hade din fru ska hämta köttbullar från Ikea? Nej. Nej. Då hörde jag fel.